Ja, i vanliga fall så jobbar jag på Saab Automobil i Trollhättan, men idag har jag på mig älgskadefondsföreningshatten och representerar föreningen då. Så inte för mycket frågor om Saab. Tack. Jo, nu ska vi se. Vad jag tänkte prata om är två stycken studier som vi har genomfört på som föreningen har genomfört. Och den första studien då, det är en studie av utvecklingen av älgkollisioner i Sverige under de senaste 5 åren. Hur det ser ut, hur statistiken har ökat och vad som ligger bakom den här statistiken. Sen studie 2 då, det är personskadorna då i viltolyckor som vi har tittat på, speciellt av svårighetsgraderna. Jag börjar då och pratar om första studien här då, som bakgrunden till det hela är ju då att vi tittar på statistiken, hur den ser ut då under de senaste, och det är andra som också varit inne på det här då, att 2010 då, så det har ökat, alltså det har legat, alltså ni som känner till statistik, det har legat ganska still på 4-5 tusen polisrapporterade älgkrockar under bra många 20 år, har legat ganska stilla där, men de senaste åren har det ökat då. Så 2010 så gick det alltså över 7 000. Och och tittar man då på det så har jag alltså från 2005 då så har vi ökat då från 4 092 till 7 227 stycken år 2010. Och det motsvarar alltså en ökning med 77% under 5 år då. Och det är faktiskt inte sedan början av 1980-talet som antalet polisrapporterade älgkollisioner har varit fler än 6 000. Och en annan sak då som kan påverka det här då, det är ju att sedan ingången av 2010 så har man då infört en lagstadgad anmälningsplikt då vid viltkollisioner. Så de kan ju påverka statistiken. Så frågan är ju då, beror ökningen då på att rapporteringsgraden har ökat? Det vill säga att mörkertalet har minskat. Eller, och sen också kan man ju fråga sig, hur stort är det här mörkertalet egentligen då? Vad gäller svårare kollisioner då som riskerar att generera en personskada? Och en annan sak då, hur pålitlig är polisrapporten vad gäller antalet svårt skadade då? Det här begreppet svårt skadade. Detta var ju någonting vi gjorde då, en studie på dessa frågeställningar för att lösa de här frågeställningarna. Och materialet vi hade var från, vi använde Strada. Det är alltså en databas som finns tillgänglig, nationell databas i Sverige som finns tillgänglig, som både polisen och sjukhusen rapporterar till. Så den är väldigt pålitlig vad det gäller se trender då. Sökningar vi gjorde var under åren 2005-2010. Krockar mellan personbilar och älgar. Och plockade ut då polisrapporter vad gäller personskada samt sjukhusdata. Sen ett problem är att det här Strada då, det innehåller, man kan lura sig, för att om man gör en sån här studie över så många år, så under de här åren har det tillkommit fler län, där fler sjukhus som har rapporterat in det i det här, så att man får se upp så att man inte, man måste ju plocka från samma antal rapporterande sjukhus som i början som i slutet. Resultatet av det här då, av den här studien då, så visar det här det. Under de här 5 åren då. Det är då dels polisrapporterade och dels sjukvårdsdelen då. Och så ser då, så är ju i regel antal sjuk,
är ju antalet polisrapporterade större än antalet sjukhusrapporterade. Men vad som är viktigt att se då i det här, det är ju faktiskt att det ökar ju både polisrapporterade och sjukhusrapporterade. Alltså att folk, alltså det här sjukhusrapporteringen, det är ju alltså personer som söker sig till sjukvården för att de får en skada för att de krockar med en älg. De ökar alltså. Och då vad vi har tittat på då, ska jag också säga då att materialet då för 2010 är fortfarande ofullständigt. Allting finns inte inrapporterat än. Så att vi gör jämförelse istället. Vad hände? En jämförelse mellan 2005 och 2009 istället. Vad som hände då istället. Och om vi tittar då på den statistiken så ökar det då, och ökar vi då från 4092 2005 till 5761 2009 då. Och det är alltså en ökning med 40% av antalet polisrapporterade i den offentliga statistiken då. Och under samma period då så ökade polisrapporterade älgkollision i Strada med 37%. Men vad som är viktigt då, det är också då att antalet personer som söker vård för krockar med älgar ökar med 26%. Det innebär ju alltså att den här ökningen är reell, för att det kan ju inte finnas ett mörkertal i antal personer. Alltså ökar antal personer som söker vård för krockar med älg, så är ju ökningen faktiskt reell. En annan sak då, om vi tittar på under den här femårsperioden då, så var det alltså 392 personer i vården då. 392 personer som sökte vård för efter en krock med en älg, och det var 504. Det här är Strada-materialen då. Och då kan man ju undra, har de hittat av varandra? Är det samma personer det här? Och dessutom, rapporterar de samma sak? Tittar man på sjukvården då, och då kommer vi in på den här AES-beskrivningen då. AES högre än 3 är ju då svårt skadade. Som vi ser här så i sjukvården så är det 12 stycken som är svårt skadade som har en skada. Alltså det är en 10, 3, en 5 och en 6 då, AES-6. Alltså totalt 12 stycken svårt skadade. Men tittar man då på polismaterialet då, så är det 59 svårt som har betecknats som svårt skadade. Det här är alltså samma, ska vara samma material då. Så att det finns ju, det här visar ju, det finns någonting som inte är riktigt överensstämmer så här. Och man kan ju anta att sjukvården är bäst på att bedöma hur svår skadan är. Ja. Det här med svår skada har ju förändrats genom åren på polisen. Från början, när jag började vid polisen på 70-talet, svår skada, då var man om man åkte ambulans till akuten. Och sen har man ju förändrat det där. Oftast idag så frågar vi sjukvårdspersonalen om vi kommer till akuten. Hur bedömer ni den här? Ja, precis. Jag förstår det. Ja, man kan faktiskt, om man är lite grann, så kan man säga att vissa distrikt och bättre överensstämmelse än andra. Jag kan säga att vi var bäst i Sverige, i Gävleborg. Idag är vi sämst. Men det där med åka ambulans till sjukhus, det stämmer nog ganska bra fortfarande, tror jag. Alla som åker ambulans till sjukhuset blir svårskadade. Så kan man titta då, och om vi tittar bara på de som, då kan man ju särskilja de här. De som bara finns i sjukvården, rapporterar i sjukvården, alltså som inte, de här, det finns ingen polisrapport på de här personerna, utan de har sökt sig till sjukhuset
sökt vård och det finns ingen polisrapport. Det är alltså 199 stycken i det här. Och det är då tre stycken, och det kan man ju förvänta sig att det är väldigt många efter då. Men de har alltså sökt sig, de har krockat med en älg och sökt sig till sjukhuset för vård, men det finns ingen polisrapport. Tittar man då på det här, det är viktigt att ha det här också i tankarna då, så att det är faktiskt de här som vi kan jämföra då om de har gjort bedömningar, de som finns både och då. Det här är de som finns både, det finns både sjukvårdsdata och det finns en polisrapport. Och de ser ut så här då att, och det misstämmer ju ganska mycket ändå då, för att där har vi alltså 32 svårt skadade då enligt polisen då, och enligt sjukvården så är det 9 stycken. Varav en, de här två är ju döda, det är de som återfinns där. Enbart polis rapporterade då, och här är ju också lite märkliga saker faktiskt då, att här har de alltså rapporterat att det är 27 personer med svåra skador, men de har aldrig sökt sig till vården. Det kan förklaras att de har sökt sig sen då till, inte till akutsjukhuset, utan de har sökt sig till en vårdcentral. Men vad jag vill belysa här är alltså att ska man göra bedömningar om bygga statistik svårt skadade, så kan det vara missvisande att använda den officiella statistiken. Och av det här då, att 50% av de som sökte vård på sjukhus är inte polisrapporterade. Och plus då att det var dålig överensstämmelse då mellan de här graderingarna av skadorna. Sammanfattningen är alltså då att av den här första studien då är att vi har alltså fått en ökning med 77% då av antalet älgkollisioner. 2009 var ökningen 40% sen 2005. De här studierna visar då att både de som, alltså polisrapporterade, nu kanske jag skulle ha nämnt det här också, att polisrapporterade, det kan ju vara både att det har varit en händelserapportering och en fullständig trafikmålsanteckning. Vad vi pratar om här då i Strada, det är ju de som har fått en fullständig trafikmålsanteckning. Och det man bygger statistiken på, det är ju de här händelserapporteringarna. Lite förvirrande, va? Men i alla fall. Ja, det var 50% på de som kom in på sjukhus som inte var polisrapporterade. Ja. Kan det vara ett mått på mörkertalet? Det är precis, det är ju det är frågan om alltså. Ja, inte hela mörkertalet. Nej. Nej, men det antyder ju på att det finns, det händer en hel del som polisen inte känner till och därmed då som inte ingår i den officiella statistiken. Ja, en hel del, det var väl nästan 100% som man inte känner. Det var 50% av de som söker sig till sjukvården. Ja, men jag jämförde siffrorna.